Djurgården inledde hemma mot nykomlingen Häcken. Den 11 april vandrade de blivande mästarna in på Stockholms stadion. Säsongens mest spektakulära nyförvärv var fransmannen Ibrahim Ba med meriter från bland annat Milan och det franska landslaget. Efter 6 minuter fick han Djurgårdens första målchans, guldåret 2005. Det var årets dittills varmaste kväll, men Djurgårdens spel präglades av premiärnerver under stora delar av den första halvleken. Jesper Ljung var en hårsmån ifrån att ge Häcken ledningen här i den 38:e minuten. Men 3 minuter senare kom det förlösande ledningsmålet och det var säsongens stora utropstecken som gjorde det. Tobias Hussein fick väl ingen kanonträff, men bollen letade sig likväl in bakom Kristoffer Kjellqvist i gästernas mål. 1-0 till Djurgården i den 41:a minuten. Vänsterfotade Hussein gjorde mål med högern, bara en sån sak. I andra halvlek tappade Djurgården på nytt. Häcken tog över och fick till slut utdelning. Fräcka anfallaren Dio Williams förarbetade och Patrik Långås Andersson kunde efter 2 försök skjuta 1-1 i den 67:e minuten. Kvitteringen var logisk men fungerade som en väckarklocka för hemmalaget. Med knappt 10 minuter kvar hittade Marcus Johannesson fram till Tobias Hussein. Men Häckens duktiga mittback Jimmy Dixon fick en tå emellan och hörnan som följde blev resultatlös. Bättre lycka med hörnan några minuter senare, slagen av just Tobias Hussein. Kalabalik framför mål och till slut så kunde Fredrik Stenman trycka in det matchavgörande målet i den 86:e minuten. Tobias Hussein stod för 1 mål och en målgivande passning när Djurgården premiärvann mot Häcken med 2-1. 12 823 åskådare på Stockholms stadion fick se Djurgården ta 3 poäng trots att spelet lämnade en hel del i övrigt att önska. Grattis Kjell Jonevret till de 3 poängen i premiären. Ja, det var ju premiära. Det var ju jätteskönt. Fast det satt hårt åt. Visst gjorde det. Varför vinner ni? Nej, tycker vi är lite, jag tycker första halvlek tycker jag ändå, det är inte lätt att gå ut i en premiär. Jag tycker ändå vi försöker spela fotboll och gör det perioder riktigt bra faktiskt. Och sen får vi det här målet lite, de har ju precis en stolpe innan där, så att vi får, det är lite turligt att vi får 1-0. Men vi har med oss det in i halvlek. Och sen tycker jag tyvärr att vi slutar spela lite grann. Vi står still och spelar boll, börjar ta emot och det går lite långsamt. Och det var inte riktigt bra, så när 1-1 målet kom, det kändes, jag kan inte säga att det kändes logiskt, men det kändes som att det mycket väl kunde komma. Sen är det ju skönt att vi orkar lyfta oss en gång till då. Vi ska vara tunga och möta på de här. Jag tycker vi har många duktiga, starka huvudspelare och de fasta situationerna. Det är bollen som inte kommer där vi vill ha den idag, men annars så är det ju farligt många gånger. Grattis till de 3 poängen och tack så mycket Kjell. Ja, vad härligt. Nu är det igång. Det är det faktiskt. Ja. Inmarsch på Örjans vall när Djurgården gästade Halmstad i den andra omgången. Men det skulle komma att bli en tung afton för Stockholmslaget och det började redan efter 15 sekunder. Försvaret fick inte bort bollen och Pademba Turay stod fullständigt felplacerad. Japreko sköt enkelt 1-0 för Halmstad och publiken hade ju knappt hunnit sätta sig. Djurgården spelade utan fantasi och rörelse. Halmstad tilläts dominera totalt. Patrik Ingelsten rann igenom 10 minuter före halvtid. Men Turay tog revansch på sig själv och räddade sitt lag från ännu ett baklänges mål. Djurgårdens första chans kom 5 minuter in i andra halvlek. Tobias Hussein prövade lyckan från distans. Men bollen gick ofarligt utanför Conny Johanssons stolpe. I övrigt var det många långbollar och få spelidéer från gästernas sida. Istället drygade Halmstad ut sin ledning och målet kom efter en av många snabba kontringar. Planens dominant Dusan Djuric fick bollen av Patrik Ingelsten och placerade kallt in 2-0 för Halmstad i den 60:e minuten. Mer Halmstad och mer Patrik Ingelsten en kvart senare. Mattias Koncha förlorade närkampen. Och Ingelsten tvingade på nytt Turay till en kvalificerad räddning. Men några minuter senare hittade Halmstad rätt igen. Klacken här från Björn Anklev. Och Ingelsten fick all tid i världen. Han siktade och sköt 3-0 i den 78:e minuten. Djurgården såg segt och tröttkört ut denna afton. Och det syntes inte minst vid 3-0-målet.
Men trots den svaga insatsen så fanns ett glädjeämne på Örjans Vall. Anfallaren Sören Larsen hade varit plågad av skador ända sedan han kom till klubben och inte kunnat göra sig själv rättvisa. I den 82 minuten slog han till på inlägg från Jones Kosiasare. Målet var det första av många som skulle komma från dansken under våren och sommaren. Halmstad vann matchen med 3-1 och Djurgården såg ut att gå en jobbig säsong till mötes. En seger och en förlust var Djurgårdens facit inför hemmamötet med Örgryte den 25 april. Gästernas tränare Zoran Lukic var tillbaka på sin gamla hemmaarena Stockholmsstadion. Men trots bra spel från Djurgården inledningsvis så var det gästerna som överraskande tog ledningen i den 18 matchminuten. Tveksamt agerande av Fredrik Stenman gjorde att Christian Hemberg kunde få fram bollen till Paulinho. 1-0 till Örgryte, Padembo Turay utan chans. Men Halmstad-matchen var glömd för Djurgården som var på spelhumör. Strax efteråt fick Örgrytes Edvin Piri bollen på handen. Sören Larsen fick chansen från 11 meter. Bra straff av dansken som gjorde sitt andra mål för säsongen. Det var kvitterat till 1-1 i den 21 minuten. Djurgården vände 0-1 till 2-1 inom loppet av 2 minuter. Snabb spelvändning och hårt inspel av Tobias Hussein. Johan Arning sköt distinkt till ledningsmålet i den 22 minuten. Samarbetet mellan Hussein och Arning kom att fungera bra hela säsongen. Men efter en strålande första halvlek av Djurgården så bytte matchen karaktär i den andra. Örgryte tog över. Återigen så lämnade försvarsspelet i eget straffområde en hel del i övrigt att önska. Och Paulinho kunde göra sitt andra mål i matchen och 2-2 i den 65 minuten. Örgryte fick den sista ordentliga målchansen med kvarten kvar. Magnus Kjellander snappade upp en slumpboll, men riktigt farligt blev det aldrig. Matchen slutade 2-2. 10 507 fanns på stadion och såg en match där Djurgården visade upp vad man kunde i första halvlek, men föll ihop i den andra. Fyra poäng efter 3 omgångar var inte vad Djurgården hade hoppats på inför borta matchen mot Elfsborg den 2 maj. Och i första halvlek på Borås Arena såg det fortsatt tungt ut. Ingenting fungerade som det skulle och Djurgården var ordentligt tillbakapressat. Padembo Turay gjorde en bra räddning på Hasse Berggrens hårda skott. I den 31 minuten fick Elfsborg sitt välförtjänta ledningsmål. Samuel Holmén fick bollen av Daniel Mobeck och vände sedan ut och in på Marcus Johannesson. Djurgården gjorde ett systemskifte i paus där Johannesson klev ner som mittback och där spetsen i mittfältstriangeln klev ner som balansspelare. Effekten lät inte vänta på sig. Djurgården kom ut som ett nytt lag i andra halvlek. Tobias Hussein var nära att kvittera per omgående. Elfsborg stack emellan med en chans i den 51 minuten. Turay behövde aldrig ingripa på Hasse Berggrens skott. Berggren blev dessutom hårt trängd av nye mittbacken Marcus Johannesson. Så i den 56 minuten så kom Djurgårdens kvittering och målet var en kopia på det som gjordes mot Örgryte i omgången innan. Tobias Hussein på vänsterkanten in till Johan Arning som direkt sköt 1-1 förbi Johan Wieland. Återgången till det gamla spelsystemet gav resultat direkt. Och det kom mer kvarten senare. Felix Magro spelade fram Sören Larsen som avslutade med klass. 2-1 till Djurgården i den 72 minuten. Sören Larsen visade prov på bra teknik och ett utmärkt skott när han gjorde mål för 3:e matchen i rad. Elfsborg var trots upprepade försök aldrig nära en kvittering. Slutet blev grinigt med bland annat en utvisning på Hasse Berggren. Det blev bortaseger med 2-1. Matchen mot Elfsborg innebar vändningen. Djurgården hade hittat tillbaka till tryggheten. Tobias Hussein, säg nu ärligt, fast tänk på att det kanske är barn som tittar. Vad sa ni om omklädningsrummet till pausen? Men då kan jag inte säga det. Nej, men vi sa inte så mycket. Men det var ungefär som andra halvlek mot Örgryte, tycker jag. Vi kom för långt ner och lät dem spela alldeles för lätt. De spelar bra. Jag menar, det blir lite glatt på konstgräset och de utnyttjade det på ett jäkla bra sätt att spela snabbt och fyndigt. Så vi kom inte riktigt
kom inte riktigt till dem där, men vi sa att vi ska in och köra. Vi flyttar ner en mittfältare lite längre ner banan, och så sa vi att vi får börja och försöka få fast bollen och sen kan vi anfalla, och sen sa vi att du bara går ut och köra, och det gjorde vi. Men du, allvarligt talat, med tanke på hur det såg ut där, framförallt i slutet på andra delen av första halvleken, trodde du på det här, att det skulle kunna vända? Men varför ska inte vi kunna göra det när andra lag gör det på oss? Liksom, vi tappar likadant som Elfsborg gör idag. Tappar vi sist mot ÖIS i andra halvlek och föll ihop totalt. Vi vet att lagen har gjort så på oss, och då kan vi göra så på dem. Vi vet att vi är så här bra när vi vill, och jag tycker vi visar andra halvlek att vi är värda att vinna. Mm. Vi tyckte nog här uppe, jag och Kenneth, att det var du mycket som drog igång Djurgården med ditt enorma löpande. Hur många meter har du sprungit idag? Ja, du, jag vet inte. Det känns i benen. Det var både kramp och bruten fot och stelkramp i slutet där. Men man får köra så gott det går. Liksom. Vi hade ingen avbytare kvar att sätta in i slutet där. Jag hade väl egentligen velat byta, men... Du fick inte det, jag såg det. Nej, det finns ju ingen kvar, så att, det var bara att köra. Fan, det känner efter vad man gör imorgon. Ja, mycket härlig inställning, och det känns som att det var du som drog igång det. Ja, lite grann så. Ja, det var väl hela laget. Vi sa direkt när vi gick ut att vi ska tokköra nu så mycket vi kan. Och vi är nära att göra mål där med en gång också. Så att det var synd, men vad fan, det spelar ingen roll nu. Du, hur är det med foten då? Bruten fotled, sa du? Ja, nej, så illa är det kanske inte, men det känns lite. Jag fastnade undan där och det knakade till lite, så det var ändå skönt att det inte gjorde mer ont än vad det gjorde ändå. Tack så mycket, Tobias. Ja, tack själv. Nykomlingen Gävle gästade Stockholms stadion den 9 maj med en seger på 4 omgångar i bagaget. Djurgården saknade skadade Tobias Hussein, men var trots det överlägset. Abgar Barsom lobbade fram bollen till Sören Larsen. Mattias Hugosson i Gävles mål täckte vinkeln och möjligheten rann ut i sanden. Det var i den 17 minuten, här är vi den 22. Ibrahim Ba fram till Sören Larsen som fylld av självförtroende sköt ett hårt skott som Hugosson parerade. Ba och Larsen hittade varandra bra. Fransmannen låg bakom också nästa Djurgårdschans efter en knapp halvtimme. Sören Larsen jagade sitt fjärde mål på lika många matcher, men hade ingen lycka med avslutningarna i den första halvleken. Djurgården var bra i första halvlek men bättre i andra, och det kändes märkligt att det fortfarande stod 0-0. Ibrahim Ba, men framförallt Abgar Barsom, var nära ett ledningsmål, men Mattias Hugosson stod i vägen på nytt. Men till slut kom så det efterlängtade målet. Mattias Concha slog ett perfekt inlägg från sin backposition, och Jones Kosi Asare gjorde sitt första mål för säsongen med en snubblande nick i den 53:e minuten. Viktigt för Djurgården att få igång flera anfallsspelare utöver Sören Larsen. Efter målet tappade Djurgården koncentrationen en period, och då passade Gävle på att kvittera. En misslyckad rensning, och bollen nådde till slut fram till Daniel Ytterbom som inte var offside och som kunde skyffla in 1-1 i den 75:e minuten. Målet var inte helt ologiskt efter några bra minuter av gästerna. Men Djurgården fick ny energi, och 2 minuter senare så kom segermålet. Jones Kosi Asare fram till Ibrahim Ba som iskallt sköt 2-1 i den 77:e minuten. Målet kom att bli fransmannens enda i allsvenskan, men blev avgörande i just den här matchen. På tilläggstid sökade sedan Djurgården på till 3-1. Fredrik Stenmans långboll letade sig fram till Sören Larsen som sent om sidor fick göra sitt mål. Fjärde för säsongen och mål i fjärde raka matchen för Larsen, och fotbollssverige började förstå att dansken inte var någon dagslända. Djurgården vann med 3-1 inför 10 310 åskådare på stadion, och efter 5 omgångar låg man på fjärde plats, 2 poäng efter ledande Helsingborg. Johan Arning, vi gratulerar till 3 poäng. Tack så mycket. Vad tyckte du var skillnad mellan andra och första halvlek? För det var väl lite islossning i andra? Ja, det släpper ju. Jag menar, de gör det trångt för oss, backar hem, och det är klart att de blir tröttare allt eftersom vi har boll i matchen. Så det är väl lite därför också att de går ner och blir lite tröttare. I den förra matchen mot Elfsborg så ändrade ni lite på mittfältspelet. Ja. Gick ner med 2 defensiva igen. Tycker du det funkar bättre? Ja, det är ju så vi har spelat tidigare år och det fungerat bra då. Så... vi har väl mer trygghet, det känns som, så det är klart det känns bättre då. Du, 3 anfallare, alla gör mål. Det måste kännas positivt. Ja, mycket. Det är ju skönt att det lossnar för dem, för det är de som ska producera framåt, även om vi på mittfältet får hjälpa till lite också.
Vi berömde din kollega på mittfältet, Kari Arnason. Hur tycker du han har kommit in i Djurgårdens spel? Ja, han är en duktig, han har stor potential. Sen så gäller det att komma in i det. Han är också ny i laget, han har inte varit här så länge. Så nej, han gör en bra match idag. Du har varit lite negativa skriverier om Djurgården, men nu har ni 10 poäng och är med i den absoluta toppen. Det måste kännas riktigt bra med tanke på att spelet kanske ändå inte har funkat 100% och ändå ligga där uppe. Nej, nu är vi med. Alltså, sen så spelar man Djurgården så är det väl alltid så att går det lite snett så är de på oss direkt och hackar lite. Va? Men jag tycker som det är nu så känns det bra. Tack så mycket Johan och grattis till segern i dagens match. Djurgården kom med 2 raka segrar i ryggen när det var dags för årets första derby mot Hammarby på Söderstadion den 18 maj. Hammarby hade inlett säsongen svagt och bara tagit 1 trepoängare på 5 matcher men var laddat inför hemmapubliken. Björn Runström fick den här chansen efter Petter Furuset Olsens fina inlägg. Sen var det dags för Sören Larsen att presentera sig för Söderpubliken. Dansken vann närkampen med Max von Schlebrygge, tog sig förbi Peter Martinsson och hittade fram till Jones Kusi Asare som gav Djurgården ledningen i den 33:e minuten. Larsen visade att han inte bara kunde göra mål utan att han också var en mycket bra framspelare. Första halvlek var spelmässigt jämn, för Hammarbys del hände det mesta ute på vänsterkanten hos Petter Furuset Olsen. I den 37:e minuten gick norrmannen på en egen utflykt som slutade med ett skott som gick en bra bit utanför. I andra halvlek tröttnade Djurgården. Skadefria Tobias Hussein kom in istället för Ibrahim Ba, men i den 60:e minuten tappade försvaret markeringen mot Peter Martinsson som ostörd kunde nicka in 1-1 förbi Padembo Turay. Det var naturligtvis Petter Furuset Olsen som slog frisparken och försvarsspelet var under all kritik. Hammarby tog över allt mer och övertog dessutom ledningen i den 67:e minuten. Pablo Pinonis Arce hittade fram till Mikael Andersson som i sin tur hittade en lucka mellan benen på Turay. 1-0 blev 1-2 för Djurgården inom loppet av 7 ynka minuter. Mer Hammarby och mer Peter Martinsson som kunde ha blivit 2 eller 3 målsskytt i den här matchen. Först målsumpningen i den 73:e minuten. Och 4 minuter senare nicken i ribban. Trots målet tidigare i halvleken så hade Djurgårdsförsvaret märkligt dålig koll på islänningen innanför eget straffområde. Djurgården då? Ja, mot slutet skapade man några hyfsade kvitteringschanser. Dels genom Patrik Amoa vars nick var ett lätt byte för Antikovic. Och dels efter den här hörnan i slutet av matchen som Kovic och Hammarby hade en hel del problem med. Men Hammarby vann säsongens första derby med 2-1 inför 15 322 åskådare på Söderstadion. Segern var rättvis. Djurgården bjöd upp till kamp i första halvlek men var trötta och långa stunder utspelade i den andra. Djurgården hade derbyförlusten mot Hammarby i färskt minne när man tog emot nykomlingen Assyriska på Stockholms stadion den 23 maj. Och inledningsvis hade man vissa problem med gästerna som skapade en bra chans i den 18 minuten. Andreas Haddad sköt och Sören Larsen räddade på mållinjen. Dansken i fel straffområde så att säga. Att Johan Arning och Tobias Hussein trides ihop finns det många exempel på. Här kommer ytterligare ett. Härlig passning av Arning till Hussein som så när gjorde ett drömmål. Nära 1-0 för Djurgården i den 20:e matchminuten. Ledningsmålet kom istället efter ett riktigt mönsteranfall. Jones Kusi Asare till Tobias Hussein och i mitten dök han upp. Sören Larsen sköt 1-0 för Djurgården i den 41:a minuten, danskens 5:e mål för säsongen och vilket anfall sen. Det blev ytterligare en Djurgårdschans innan den första halvleken var över. Fredrik Stenman nådde högst på hörnan i den 44:e minuten och Erland Hellström och Assyriska räddades av ribban. I andra halvlek fortsatte Djurgården springa sönder Assyriska. Sören Larsen, Jones Kusi Asare och Tobias Hussein var på härligt spelhumör. Gästerna fick dessutom Johan Lendin utvisade i samband med målchansen när Kusi Asare drog som kull och det var mer eller mindre ridå ner för Assyriska.
Och inte blev det bättre när man krånglade till det ordentligt vid egen kortlinje. Hussein stressade inhopparen David Dormas som vänligt serverade Abgar Barsson som i sin tur placerade in 2-0 i den 62:a minuten. Slarvigt av gästerna men samtidigt bra uppfattat av Barsson som gjorde sitt första mål för säsongen. Assyriska hade inget ordnat spel utan förlitade sig på individuella prestationer som den här. Dani Hamso ordnade på egen hand gästernas reduceringsmål. Målet kom med 20 minuter kvar, men Djurgården kändes trots 2-1 ändå inte hotat. Och repliken kom bara några minuter senare. Tobias Hussein med frisparken. Marcus Johannesson med nicken och målet på kraft av Sören Larsen. 3-1 till Djurgården i den 73:e minuten. Djurgården tog en säker seger inför 12 114 åskådare och efter 7 omgångar låg man femma, bara en poäng bakom serieledande Helsingborg. Sören Larsen, grattis. Två mål idag. Ja, det var skönt. Kanske jag skulle ha gjort tre, men... Eller fyra eller fem. Ja, men, det är sant, men ja, två det är väl okej. Ja, det var det. Ja, du får gärna prata oss igenom dina mål. Ja, men det är bra att passa Jones till Hussein och så är det bara springa allt vad man kan och så. Oj, oj, ja, det var bra. De är höga ända. Är man inte orolig där? Man hinner ju tänka kanske. Ja, alltså planen är lite sådär, så man tänker lite, fan, bara man inte missar nu. Men det går så snabbt så det är bara reflex, men bom. Där hann du inte tänka, där nej, där, nej som... där ser man med detsamma att Macken nådde bollen och så är det bara vara på rätt plats. Så. Det var bra. Sören, jag sa precis innan så hade ju Bar som liknande lägne. Han valde att göra en bicyklet där istället för att nicka in den bollen. Och yeah. Jag vet att du var ungefär på samma ställe när han... När precis. Men alltså, ja. Yeah. Men ska vara på rätt plats. Men när han väljer att nicka så är det väl okej. Okay, alltså. Han skulle spela med mig, men det är långt. Jag fick gjort mina andra mål så det var okej. Okay. Du Sören, man har pratat om att Djurgården ännu inte bekänt färg. Ni har en godkänd start på säsongen poängmässigt. Men nu kommer det upp fyra stycken tuffa matcher. Det är alltså Kalmar, det är Göteborg, det är Malmö och det är Helsingborg. Hur känner ni inför den utmaningen? De utmaningarna? Precis, det blir fyra riktigt, riktigt tuffa matcher. Men vi får se, alltså, om man kanske kan få 9-10 poäng så ser det riktigt bra ut. Den 29 maj reste Djurgården till Fredriksskans för bortamatch mot snålspelande Kalmar FF. Och det blev en tillknäppt historia med få målchanser. Kalmar inledde bäst och hade några halvdana möjligheter, men ingenting som riktigt oroade Padembo Turay på allvar. Kalmar låg en placering bakom Djurgården inför matchen, det vill säga på sjätte plats. Djurgården skapade sin första farlighet i den 28:e minuten. Felix Magro slog frisparken. Och Sören Larsen försökte, men danskens snick blev helt missriktad. Larsen öste framme igen i första halvlek. Abgar Barsson bröt ett uppspel och Tobias Hussein slog inlägget som Larsen var nära att få bra träff på, men det villes inte riktigt för dansken. Det krävdes en utvisning för att matchen skulle bli lite öppnare. Kalmars Cesar Santin drog på sig sin andra varning efter en sen tackling på Toni Koivisto i den 54:e minuten. Och Djurgården lyckades omvandla det numerära överläget till ett övertag i mål 10 minuter senare. Fredrik Stemans inlägg nådde ända bort till Jones Kusi Asare som ur ganska dålig vinkel sköt 1-0 i den 65:e minuten. Kusi Asares tredje mål för säsongen. Kalmar fick det svårt med en man mindre och utan att imponera så kontrollerade Djurgården matchen i andra halvlek. Tobias Hussein var ett ständigt orosmoment. Och på tilläggstid så kom det helt avgörande målet. Abgar Barsson på kanten. Och vid den bortre stolpen, precis som vid 1-0, så dök Jones Kusi Asare upp och gjorde sitt andra mål i matchen. För Djurgården var det viktigt att Kusi Asare gjorde mål och att man lyckades vinna borta mot svårspelade Kalmar FF. 2-0 slutade matchen och Djurgården gick för första gången upp i allsvensk serieledning på samma poäng som Malmö FF och 2 före Helsingborg.
Djurgården hade två raka segrar och var i serieledning när man den 13 juni gästades av IFK Göteborg på Råsunda, ett av lagen som tippades ta hem hela allsvenskan 2005. Djurgården saknade Sören Larsen på topp och mittbacken Marcus Johannesson. Larsen ersattes av Daniel Sjölund och ålänningen träffade stolpen redan i den tredje matchminuten. Det var en tät match där IFK bjöd på lite, både framåt och bakåt. Fredrik Risp nådde högst på Niklas Alexanderssons hörna, men farligare än så var inte gästerna i första halvlek. I Djurgården verkade Daniel Sjölund allra mest spelsugen och inte undra på det med tanke på hans minimala speltid. Fram tills dess Sjölund skapade Djurgårdens två bästa målchanser i första halvlek. Men Djurgården utan Sören Larsen var uddlöst och visst borde väl Jones Kusi Azar gjort mål när han framspelade av Tobias Hussein. Fick den här jättechansen i andra halvlek. Bakåt såg det stabilt ut bortsett från den här situationen. Padembo Turay kom ut fel. Petre Ije förblev stående men träffade ribban. När Samuel Vovoa fick andra läget så var Turay tillbaka i målet. Matchen slutade 0-0. Avsaknaden av Sören Larsen var påtaglig i hemmalaget. 16 771 såg på när Djurgården förlorade serieledningen till Malmö FF. Ja visst, Jones Kusi Azar. Vi pratade med Peter Ije. Han fick förklara hur han lyckades skjuta i ribban när det var öppet mål. Och nu tänkte vi att du skulle få göra detsamma. För du hade ju den bästa möjligheten i den andra halvleken. Ja. Du vet vilken vi tänker på, va? Ja, det är klart. Jag vet inte. Jag kom lite fel på skottet. Jag trodde att Tobbe skulle ta den face för att hålla på och lomna bakåt innan jag fick skottet. Så väldigt med timmelanskort och någonting. Men det var en match som spelades i högt tempo. Kändes inte på planen? Ja, det är klart man är lite slut. Så det var jobbigt och det gick framåt och tillbaka hela tiden. Så det var en bra match, men synd att vi inte fick det. Vi inte vann matchen, men en poäng mot Göteborg, det är helt okej. Ska man säga att 0-0 är ett rättvist resultat? Ja, det borde vara 3-3 eller någonting, men... Och var det inte rättvist, ja? Ja, det är klart. Ja, de hade chanser, vi hade valen, så det är helt okej. Ni är inne i en tuff period nu, det är en kort period mellan matcherna. Nu väntar Malmö FF på torsdag och sen Helsingborg hemma. Hur känns det att gå in i sån här period? Ja, det är nu det gäller om vi ska vara på topp eller mittellag. Så det är bara ta en match i taget, sen får vi se hur långt det räcker. Den 16 juni var det dags för toppmöte på Malmö stadion när serieledande Malmö FF tog emot Djurgården i den 10:e omgången. Djurgården hade 2 poäng upp till Malmö och det var hemmalaget som skapade den första chansen i en jämn första halvlek. Marcus Rosenberg i den 6:e spelminuten. Djurgården spelade taktiskt bra men hade svårt att skapa målchanser. Hemmalaget kändes snäppet farligare. Före Djurgården Lolo Chank låg bakom Malmös ledningsmål. Chankos frispark hittade Marcus Rosenbergs panna och det var 1-0 i den 36:e minuten. Inte mycket att göra för Padembo Turay på Rosenbergs välplacerade nick. Framåt i Djurgården handlade det framförallt om Sören Larsen förstås, som var tillbaka efter att ha missat matchen mot IFK Göteborg. Först skapade dansken den här möjligheten. Och i den 58:e minuten startade Larsen anfallet som blev början på vändningen. Abgar Barsom till Tobias Hussein. Framför mål fanns Jones Kusi Azar som sköt sitt 5:e mål och 1-1 efter säsongens snabbaste spelvändning. Djurgården ökade intensiteten under andra halvlek och Malmö som var det bättre laget fram till kvitteringen kändes allt tröttare. Och i den 85:e minuten slog Johan Arning hörnan som Sören Larsen nickade i mål. 2-1 till Djurgården och Larsen matchvinnare på nytt. Målet var hans 7:e för säsongen. 3 djurgårdare var uppe och stångades med Mattias Asper. Aggressivt spelat av gästerna. I andra ändan gjorde Padembo Turay vad han skulle. På tilläggstid missade Peter Abelsson nicken men bollen gick via axeln mot Turays bortre stolpe. En avgörande räddning av Djurgårdens målvakt i den 92:a minuten.
Djurgården borta vann med 3-1. Mot slutet kastade Malmö fram allt man hade, inklusive målvakten Mattias Asper. Och då gick det som det brukar gå när man tar ut målvakten i hockey. Patrick Amoa försökte först, men inte lika bra som Daniel Sjölund som avgjorde matchen från mittlinjen. Seger mot Malmö var viktig för Djurgården på många sätt. Den innebar inte bara 3 poäng och ny serieledning. Den innebar också att spelarna själva började tro på SM-guld. Och tror man inte, så vinner man inte. Ja, vi kan väl höra vad Kjell Jonnered säger. Vann i den här matchen ute på Bosön? Jag vet inte, men det visst känns det glädjande att vi orkade komma tillbaks. Det var ju lite ologiskt. För att jag tyckte väl första halvlek, jag vet inte, det är så svårt när man sitter här nere, men det kändes som att vi var med väldigt bra där. Och sen i andra halvlek tar Malmö över totalt och jag tänker, vad händer? Nej. Men sen så, på något sätt så lyckades vi jobba oss in i det till slut och sen tar vi ju över en bra stund. Sen blir det lite nervöst på slutet, men ja, det var ju härligt. Jag hörde era tips i halvlek där i lurarna och det kändes bra faktiskt. Du, din målvakt Kjell, det är ju en märklig typ. Vi skäller och skäller på honom och ser hur han beter sig. Och sen så räddar han ju matchen. Hur råkar du ha en sån där mål? Man blir många år äldre. När, det är klart man blir äldre på bänken när sånt här. Men vi, det är som det. Och vi tror mycket på Padembo. Och Kjell är frisk, jobbar jättehårt med honom. Och sen gör han ju en fantastisk räddning på 2-1. Och det är de stunderna så glömmer man gärna de här andra sakerna. Det var ju skönt för honom. Kjell, nu toppar ni allsvenskan. Är det risk för att ni far iväg nu? Upp i målen. Ja, just ikväll tror jag det. Men nej, men det som är glädjande det är att visst, vi har ju inte varit några favoriter. Och jag tycker väl fortfarande att Malmö bör vara det. Men det är ett härligt go i det här gänget och de tror på det vi håller på. Idag ändrar vi spelet lite grann och de tror på det och de jobbar på. Och det är en jäkla bra byggsten för att det ska kunna bli bra så småningom. Men herregud, det är jättelångt kvar. Djurgården var i serieledning och hade 1 poäng ner till Malmö när man tog emot femman Helsingborg på Råsunda den 20 juni. Seger mot Malmö i omgången innan hade stärkt laget, men det började dåligt. Padembo Turay kunde inte hålla Tiba Hutchinsons pressade skott och Peter Graulund forcerade in 1-0 för gästerna i den 15:e minuten. Djurgården spelade bra och fyllt av självförtroende men överrumplades av Helsingborgs effektivitet och snabba kontringar i första halvlek. Eldin Karicik fick ostört promenera in och skjuta 2-0 i den 35:e minuten. Tvivlarna sa att matcherna mot Göteborg, Malmö och Helsingborg skulle avslöja Djurgårdens brister. Istället så avslöjade de lagets styrkor. Vändningen inleddes 5 minuter senare. Hörnan av Tobias Hussein. Och i mitten Tony Koivasto som nickade in reduceringen i den 40:e minuten. Målet var finländarens första för säsongen och betydde 2-1. Kvitteringen kom precis före paus. Turays inspark skarvades av Sören Larsen till Tobias Hussein som klippte till utan att tveka. Daniel Andersson i Helsingborgs mål stod felplacerat och det var 2-2 i den 44:e minuten. Målet var Husseins första sen premiären mot Häcken den 11 april och vilket mål sen. Djurgården dominerade från avspark i andra halvlek. Johan Arning hittade ut till Abgar Barsom som gjorde som Tobias Hussein och klippte till direkt. 3-2 Djurgården i den 56:e minuten. Ett vackert mål av Abgar Barsson. Men det var inte långt ifrån att Helsingborg fått utdelning på ännu en kontring. Imad Khalili hittade Gustav Andersson. Men Padembo Turay blandade tur och skicklighet när han med hjälp av stolpen räddade den bollen. Trots spelövertaget så dröjde det till den 87:e minuten innan Djurgården punkterade matchen. Och det var den på nytt födde målskytten Tobias Hussein som slog till för andra gången på samma kväll. Inspelet från Sören Larsen och markeringen obefintlig 4-2 till Djurgården. Målskytt alltså Tobias Hussein. Men Larsen skulle inte bara spela fram, han skulle också få göra ett mål, sitt 8:e för säsongen. Johan Arning vände och vred och dansken hade inga problem att sätta 5-2 vid den bortre stolpen i den 90:e minuten.
Djurgården visade styrka och karaktär när man vände 0-2 till 5-2 mot toppkonkurrenten Helsingborg. 13 907 såg hur Djurgården ryckte till sig en 4-poängsledning i toppen av Allsvenskan. Djurgården hade 4 poäng ner till Häcken, Kalmar och Malmö när man reser till Landskrona IP för match mot tabellelvan den 27 juni. Men till skillnad från tidigare matcher så gick spelet lite i baklås. Johan Norell fick en bra chans efter 10 minuter, inspelet från Kevin Amoneke. Och det var Landskrona som förde spelet stora delar av första halvlek. En fin kombination avslutades av Antti Okkonen i den 26 minuten. Då Djurgårdsförsvaret stod mest och tittade på. Daniel Sjölund hade börjat få mer och mer speltid och tackat för förtroendet med flera bra insatser. Efter en halvtimme skapade han gästernas första målchans. Men skottet räddades ganska enkelt av Jonas Sandqvist. Djurgården spelade något bättre i andra halvlek, men i den 67 minuten så fick Landskrona straff efter att Jones Kusi Asare fällt Kevin Amoneke. Padembo Terai räddade sen Jon Jönssons straff. Och dessutom den efterföljande returen. Jönsson gick på kraft och Turaj gick åt rätt håll. Jönsson sköt hårt men utan precision. Det kan man inte säga om Sören Larsen. Tobias Hussein serverade dansken. Som dundrade in sitt 9:e mål för säsongen. Och 1-0 till Djurgården i den 72:a minuten. En avslutning av världsklass. Och nu hade Larsen fått upp ångan ordentligt. Med 10 minuter kvar stal han bollen av boysförsvaret. Men Jonas Sandqvist gjorde en bra räddning. Men Larsen gick inte att stoppa nästa gång. Och återigen så var det Tobias Hussein som låg bakom. Inlägget var perfekt. Och målet så typiskt för dansken som gjorde sitt 10:e i sin 11:e match. Det var dessutom Husseins 6:e direkt målgivande passning. Djurgården vann med 2-0 trots mycket svagt spel i långa stunder och behöll sin 4-poängsledning efter 12 spelade omgångar. Djurgården var fortsatt serieledare med 4 poängs marginal när man borta spelade mot nästjumbon Sundsvall den 11 juli. Att Djurgårdens form var på nedåtgående kunde skönjas i bortamötet med Landskrona. Trots att 2 veckor hade gått så fungerade spelet ännu sämre mot Sundsvall. Tobias Eriksson fick den där möjligheten. Djurgården saknade skadade Sören Larsen men hade Tobias Hussein på kanten som vanligt. Felix Magro tvingade Fredrik Sundfors till en fin räddning men Djurgården fick inte spelet att stämma överhuvudtaget. Istället så räddades man av turen. Mikael Åskog fick en tå på bollen. Som tog i stolpen och sen rakt upp i famnen hos Padembo Turay. Sundsvall kämpade för överlevnad i botten och kändes mer motiverat än Djurgården som slogs om guldet. I andra halvlek spelade Kari Arnarsson olyckligt fram Andreas Hermansson. Hermansson brände det läget men fick en ny chans lite senare. Den avslutningen var inte mycket bättre men det var ingen tvekan om att det var Sundsvall som låg närmast ett ledningsmål. Och målet kom, men det efter en riktig blunder av Padembo Turay. Turay kastade bollen rakt i gapet på Tobias Eriksson som snyggt lobbade in 1-0 för Sundsvall i den 78:e minuten. Snopet för Djurgården och Turay, men klart rättvist. Och det var hemmalaget som fortsatte pressa. Djurgården såg märkligt blekt och temposvagt ut. Tobias Erikssons skott täcktes av Andreas Hermansson. Vars fötter gjorde Djurgården fler tjänster än Sundsvall denna afton. Men att det här var Djurgårdens år blev uppenbart i den 4:e tilläggsminuten. Tobias Hussein nickade in Patrick Amoas inlägg när 25 sekunder återstod av matchen. Kvitterade till 1-1 i den 94:e matchminuten och Djurgården knep 1 poäng trots att man knappt åstadkom någonting under hela matchen. Avståndet ner till 2:an i tabellen var alltjämt 4 poäng när halva serien var spelad. Serien vände den 18 juli och Djurgården fick chansen att återgå till den fina formen via ett nytt möte med GIF Sundsvall på Stockholms stadion. Djurgården saknade mittfältsmotorn Johan Arning och dessutom Sören Larsen som fortfarande var skadad. Men Daniel Sjölund visade sig bli en bra ersättare för dansken. 42 sekunder in i matchen sköt han 1-0 fint framspelad av Niklas Rask som överraskande ersatte Arning på mitten.
Sen gick matchen i stå. Djurgården kontrollerade händelserna ganska bra men utan att skapa någonting mer framåt. Tommy Bergsen försökte för gästerna men Padembo Turay hade inga större problem med norrmannens skott. Men Djurgården uppträdde lojt emellanåt och det kunde ha straffat sig när Mikael Dahlberg rann igenom hemmaförsvaret. Turay gjorde en utmärkt parad efter en fin framspelning från Sundsvalls Tobias Eriksson. Djurgården kom sen ut som ett nytt lag efter paus och andra halvlek började precis som den första. Jones Kusi Asare serverade Daniel Sjölund efter bara 19 sekunder. Och det var 2-0 för Djurgården. Sjölunds tredje mål för säsongen och andra i matchen. Och nu var det Djurgården för hela pengen. Tobias Hussein frispelade Kusi Asare som hade många bra chanser i andra halvlek men som missade de flesta. Istället klev Felix Magro fram och avgjorde matchen definitivt. I den 68:e minuten fick han bra träff utifrån. Men frågan är igen om inte Fredrik Sundfors i Sundsvalls mål borde ha tagit den bollen. Hur som helst, 3-0 till Djurgården. Och Sundsvall var ett slaget lag och i den 88:e minuten så fick Jones Kusi Asare äntligen göra sitt mål. Efter fint förarbete av Ibrahim Ba och Patrick Amoa så fick han till det. Målet var Kusi Asares sjätte för året och Djurgården tog en betryggande seger med 4-0 försprånget till Malmö och Helsingborg. Allt jämnt 4 poäng efter 14 omgångar. Ja, tack så mycket. Det var svåra, jobbiga matcher här när man alla förväntar att man ska gå ut och vinna. Men vi har haft en rätt många sådana här matcher här på stadion och jag tycker vi har gjort det bra. Men jag tycker Sundsvall, det är en konstig match när vi får ledningen redan efter 40 minuter. Allt det som Sundsvall hade pratat om kanske kommer på sin kant lite grann. Jag tycker de gör det rätt så bra i andra, första halvlek. Vi blir lite bekväma där efter vi har fått det där tidiga ledningsmålet, spelar inte ut riktigt. Men sen i andra, det är klart det är jätteviktigt att få, gick väl ännu fortare i andra halvlek tror jag. Ja, 20 sekunder har vi noterat. Ja, ser vet du. Men det gäller att vara med när domaren blåser igång. Men så det är klart att det hjälpte oss oerhört. Och sen är det ju... Sen kontrollerar vi det här väldigt bra. Kan väl nästan bli något mål. Och inhopparna som kom in där, Moa, Ba och Barson, de såg väldigt spelsugna ut när de fick chansen. Det fattas bara. Annars har ni inget där att göra. Och kul för Daniel Sjölund att göra två mål naturligtvis. Ja, det var det säkert. Men jag tror att det var kul för allihopa. Som sagt, nu är vi med igen. Vi hade en liten jobbig match uppe i Sundsvall sist, men det kändes som att det här var mycket för självförtroende. Vi känner att vi kan prestera och här på Stockholms stadion ska lagen få jäkligt jobbigt om de får några poäng. Det är, vilken fantastisk publik, det är underbart. Kjelle, berätta nu lite. Mattias Jonsson är på gång in här, han är klar, han ska börja spela i augusti. Finns det flera spelare som är på väg in i Djurgårdströjan? Det finns fler på önskelistan, men om de är på väg in i Djurgården, det kan inte jag uttala mig om. Men vi får se. Vi ska inte fylla ut. Vi har ett väldigt bra lag, tycker jag. Vi har en bra trupp. Jag vill inte irritera och oroa den allt för mycket. Men är det så att det finns någon spelare som skulle gå in och förstärka det här laget, så självklart ska vi vara öppna för det. Men det får vi se den dagen det blir aktuellt. Mattias Jonsson, tror han kommer ta en plats här? Jag vet, men det är som så här, vi kan ju ha någon forward till på bänken kanske. Ja, okej. Lycka till framöver. Tack så mycket. Landskrona låg på kvalplats när man den 27 juli gästade den allsvenska serieledaren inför 12 340 på Stockholms stadion. Sören Larsen var tillbaka efter skada och dansken var på spelhumör. Första chansen skapade han efter 20 sekunder. Passningen från Tobias Hussein, men bra räddning av Jonas Sandqvist. Och BoIS-målvakten kommer att bli lite av ett spöke den här kvällen. Djurgården och framförallt Larsen skapade många bra chanser i första halvlek. Men Sandqvist stod alltid rätt placerad. Helsingborg hade spelat oavgjort mot Sundsvall och Malmö hade förlorat mot Häcken. Djurgården hade därför chansen att rycka i tabelltoppen, men bottenlaget Landskrona blev inte alls lika enkelt som förväntat. För trots att Djurgården dominerade första halvlek så var gästerna inte alls ofarliga. Och med Kevin Amuneke på topp fanns all anledning för Djurgårdsförsvaret att spela koncentrerat. Det var 0-0 i paus i andra halvlek, så var Djurgården nära att ta ledningen. Skottet här från Daniel Sjölund. Och Tobias Hussein
var nära att få tag i returen. Men ju längre matchen led, desto mer offensiva blev Landskrona och desto fler chanser skapade man. Kevin Amoneke låg som väntat bakom det mesta. I den 78:e minuten så slog Amoneke den hörna som ledde fram till matchens enda mål. Djurgårdsförsvaret fick inte undan bollen och Andreas Yngvesson höll sig påpassligt framme och det var 1-0 till Landskrona inför en tyst hemmapublik. Djurgården fick två riktigt bra chanser i slutet av matchen, båda tillföll skyttekungen Sören Larsen, som varken hade turen eller precisionen den här kvällen i den match som visade sig bli hans sista i Djurgården innan flyttet till Schalke 04 och i Bundesliga. Djurgården gick mållös från Stockholms stadion efter en blek insats mot bottenlaget Landskrona. Det blev förlust 0-1 och istället för 6 poängs ledning var avståndet ner till Helsingborg bara 3 poäng efter 15 omgångar. Avståndet mellan lagen var 3 poäng. När Djurgården gästade tabelltvåan Helsingborg den 1 augusti så stod mycket på spel. Helsingborg dominerade totalt den första kvarten men kom inte riktigt åt. Bästa chansen kom istället i den 27:e minuten genom Fredrik Svanbäck. Men Djurgården flyttade upp positionen efterhand och strax efteråt så var mittbacken Fredrik Björk nära att göra självmål för Helsingborg. Daniel Andersson stod för en fin enhandsräddning på det överraskande skottet. Tobias Hussein slog inlägget där och var inblandad i ett nytt läge minuterna senare. Passningen här från Daniel Sjölund. Men vänster yttersidan från Hussein gick precis utanför Daniel Anderssons stolpe och det var mållöst efter en halvlek i toppmötet på Olympia. Sören Larsen hade flyttat. Mattias Jonsson gjorde istället debut för Djurgården i början av andra halvlek. Men 8 minuter efter Jonssons inhopp så tog Helsingborg istället ledningen. Eldin Karicic fick till ett bra skott ur dålig vinkel. 1-0 till Helsingborg i den 61:a minuten. Mattias Jonssons debut var lovande. Här passningen till Tobias Hussein som serverade Patrick Amoa som fick ett jätteläge att kvittera. Men Djurgården såg trötta ut i andra halvlek och åkte på sin andra raka förlust. I den 94:e minuten kontrade Helsingborg in 2-0. Imad Khalili serverade Oliver Karekesi som avgjorde matchen. Djurgården var kvar i serieledning efter 16 omgångar men nu på samma poäng som Helsingborg och Göteborg bara en poäng bakom. Malmö låg på tredje plats, 3 poäng efter Djurgården. Guldstriden började bli allt mer raffinerad. Djurgården var i serieledning men det var bara 5 poäng ner till sexan Hammarby. Derbyt på Råsunda den 4 augusti stod alltså mellan 2 potentiella guldkandidater. Det var hög intensitet som kännetecknade den första halvleken där formstarka Hammarby skapade den första möjligheten genom Peter Andersson som sköt hårt från distans. Ändå kom matchens första mål som en blixt från klar himmel, frisparken av Erik Fischbein och utan att egentligen ha en målchans. Så fick Mikael Andersson drömträff i den 16:e minuten. 1-0 till Hammarby och sannolikt Mikael Anderssons snyggaste mål i karriären. Djurgården spelade med nyförvärvet Mattias Jonsson från start för första gången. I den 24:e matchminuten så fick han bollen från Abgar Barsom. Och hittade in till Jones Kusi Asare som fick öppet mål kvitterat till 1-1. Kusi Asares 7:e mål för säsongen och Mattias Jonssons första målgivande passning för Djurgården. Hörna för Djurgården 6 minuter senare. Johan Arning till Fredrik Stenman som tryckte in ledningsmålet för Djurgården i den 30:e matchminuten. Djurgården var det klart bättre laget under senare delen av första halvlek. Men likväl så skapade Hammarby och Björn Runström en bra kvitteringschans i slutsekunderna. Sölvi Ottesen kunde inte hålla emot och det var trots allt med viss tur som Djurgården hade ledningen med 2-1 i paus.
I andra halvlek så tog Hammarby långsamt över matchen. Djurgårdens anfall blev allt färre och allt trubbigare. Men bakåt såg det fortfarande stabilt ut och Hammarbys chanser var trots allt lätträknade, herr Mikael Andersson. Men i den 74:e minuten så kom kvitteringsmålet. Erkan Sengin hittade in till en omarkerad Björn Rundström som nickade, eller snarare axlade in bollen förbi Padembo Turay. 2-2 och målet kom inte som en överraskning för någon på Råsunda. Bevakningen på Rundström var dessutom obefintlig. Matchen slutade oavgjort och sett till hela matchen så var det rättvisande. Även om Hammarby var närmast ett segermål mot slutet av matchen. Erik Johansson letade efter den bortre stolpen i det här läget. Djurgården fick med sig en poäng inför 27 108 åskådare men tappade serieledningen till Göteborg. Som nu toppade allsvenskan med en poängs marginal. Så visst fanns det anledning till en viss besvikelse i Djurgårdsleden efter matchen. Djurgården hade bara en seger på sina fem senaste matcher när man gästade Gävle på Strömvallen den 14 augusti. Och inledningsvis såg det fortsatt tungt ut för de blivande svenska mästarna. Ur dålig vinkel så sköt Benny Mattsson 1-0 för hemmalaget i den 18 minuten. Turay hann inte täcka upp vid den första stolpen. Efter målet gick Djurgården över till 4-4-2 med Jones Kusi Asare och Kari Arnason på topp. Padembo Turays långa utkast nådde Daniel Sjölund som gjorde resten på egen hand. Kvitterat till 1-1 i den 21 minuten mindre än 3 minuter efter Gävles ledningsmål. Sjölunds fjärde fullträff för säsongen. 10 minuter senare fälldes Jones Kusi Asare av Magnus Wikström straff för Djurgården och Sjölund fick förtroendet. Och visst, andra målet på 10 minuter för ålänningen och 2-1 för Djurgården i den 31:a matchminuten. Daniel Sjölund. Och nu kontrollerade gästerna matchen. 5 minuter senare var det centimeter ifrån att bli 3-1 när Toni Koivisto höll sig framme på en hörna. Bollen dansade längs mållinjen, men var aldrig över. Andra halvlek blev en transportsträcka där Djurgården effektivt bevakade sin ledning. I den 73:e minuten gjorde man dessutom avgörande 3-1. Jones Kusi Asare gjorde sitt 8:e för året efter en konstspark av Fredrik Stenman. I och med att IFK Göteborg bara fick 0-0 hemma mot Kalmar så återtog Djurgården serieledningen. Och efter 18 omgångar så var man en poäng för IFK Göteborg och 2 poäng före Malmö FF. Djurgårdens lagkapten Marcus Johannesson, vi gratulerar även dig till 3 poäng idag. Tack så mycket. Inledningen på matchen var lite siss och där, men sen tog ni över har vi analyserat och det håller du väl med om? Ja, absolut. Det är två lag på banan. Jag tycker Gävle försöker spela en ganska enkel fotboll. De gör det väldigt, väldigt bra första hörde som ni sa, jag vet inte om det var 25-30 eller vad det var, men i alla fall första 20 fram till målet så gör de väldigt bra. Vi har jobbat med dem, speciellt ytorna framför våra ytterbackar får de stora möjligheter att slå in sina bollar. Och Daniel Sjölunds insats, hur kommenterar man den? 2 fina mål? Ja, Daniel har varit riktigt bra under en längre period, så det förvånar oss inte vi som har sett honom på träning under en längre period. Han har växt enormt här bara sista månaden och tagit det här med konkurrens och allting på ett fantastiskt bra sätt. Så han är guld värd för oss för tillfället. Vad säger du om att vara serieledare igen? Ja, det är skönt. Inte så mycket att vara serieledare utan att vi är tillbaka på det här vinnarstråket. Det har varit lite jobbigt som det har varit nu. Det är ju inget stick under stolen, men det inser ju alla att vi har haft en lite jobbigare period som alla lag har. Men det är viktigt att komma ur den perioden och korta ner den så mycket som möjligt. Och 3 mål framåt, då kanske det äntligen blir slut på snacket om att Sören Larsen fattas? Ja, jag har sagt det hela tiden att alltså, duktiga fotbollsspelare kommer alltid att sakna. Det är inget att hymla med, men å andra sidan så tror jag säkert att vi har möjligheter att och ersätta honom, och det visar väl ganska tydligt tycker jag. Den 21 augusti tog Djurgården emot Kalmar FF på Stockholms stadion inför 12 912 åskådare. Det var en trevlig match mellan serieledaren och tabellsexan med chanser åt bägge håll. Fabio Augusto hade bra tryck i skottet, men bollen smet tätt utanför i den 6:e matchminuten. Mattias Jonsson på högerkanten för Djurgården in till Johan Arning som fick kalasträff. Men inte tillräckligt med tyngd över bollen. Arning dock nära att göra sitt 3:e mål för säsongen.
Målskytten framför andra i den här matchen blev istället mittbacken Toni Koivisto som gjorde sitt andra för säsongen när han nickade in Arnings hörna till 1-0 här i den 30:e minuten. Kalmars målvakt var hårt trängd när djurgårdarna var aggressiva i straffområdet. Nästa mål kom bara några minuter senare. Tobias Hussein till Daniel Sjölund till Jones Kusi Asare och 2-0 i den 35:e minuten. Kusi Asare klev fram som en pålitlig målskytt under säsongen och gjorde här sitt 9:e. I andra halvlek drog Djurgården ner på tempot och bjöd in gästerna i matchen. Bollen studsade turligt fram till Lasse Johansson som sköt reduceringen fram till 2-1 i den 53:e minuten. Matchen präglades mycket av frisparkar och varningar och till slut också ett par utvisningar. Först Cesar Santin som drog på sig sin andra varning och fick rött kort precis som i mötet på Fredriksskans. Och sen Daniel Sjölund för Djurgården i den 71:a minuten. Kalmar fick ett gyllene kvitteringsläge med kvarten kvar när Djurgårdsförsvaret våghalsigt försökte ställa offside. Lasse Johansson kunde ha gjort sitt andra mål i matchen men hindrades effektivt av Pademba Turay. Solen i ögonen, men hörnan från Abgar Barsom hittade rätt adress. Toni Koivisto säkrade Djurgårds seger när han nickade in 3-1 i den 87:e minuten. Finländarens tredje mål för säsongen och andra i matchen. Djurgården hade hittat tillbaka till det vinnande spelet. 3-1 mot Kalmar innebar serieledning, en poäng för IFK Göteborg. Djurgården borta spelade mot Assyriska hemma på Stockholms stadion den 28 augusti eftersom Borsta IP inte ansågs hålla måttet. Daniel Sjölund var avstängd för Djurgården men serieledarna satte full fart direkt och tryckte tillbaka tabelljumbon. Jones Kusi Asare kom fri med Allan Hellström som räddade Assyriska från ett tidigt baklängesmål. Men 3 minuter senare fanns ingenting Hellström kunde göra. Tobias Hussein slog en underbar frispark och det var 1-0 för Djurgården i den 11:e minuten. Hellström sträckte sig förgäves. Målet var Husseins 5:e för året. Assyriska spelade våghalsigt högt med backlinjen och Djurgården fick mycket gräs att jobba på. Jones Kusi Asare till Tobias Hussein. Men den här gången fick Hellström revansch för drömfrisparken några minuter tidigare. 5755 hade tagit sig till Stockholms stadion. Majoriteten var djurgårdare och de fick se fler målchanser. Johan Arning ville göra som Hussein. Men stolpen stod i vägen. Erland Hellström i målet kunde med skicklighet men också med tur hålla nere siffrorna till 1-0 i halvtid. I andra halvlek så jämnade spelet ut sig men i den 86:e minuten avgjordes matchen. Pademba Turays långa inspark nådde fram till Tobias Hussein som gjorde sitt andra mål i matchen och 2-0 för Djurgården. Hussein gick upp på 6 mål sammanlagt. Strax efteråt så hade inhopparen Patrick Amoa chansen att göra 3-0. Men skottet strök stolpen. Efter 20 spelade omgången var Djurgården fortsatt 1 poäng före IFK Göteborg och 5 före Malmö som tagit sig upp på 3:e plats. Lagen med guldchans blev allt färre. Den 12 september så tog Djurgården emot tabelltrean Malmö FF inför 14 181 åskådare på stadion. Gästerna var storfavoriter inför säsongen men var 5 poäng bakom Djurgården och behövde en seger. Och det syntes till en början. Malmö skapade flera bra chanser på hörnor. Men lite tur och en strålande räddning av Pademba Turay gjorde att bollen stannade utanför Djurgårdsmålet. Istället tog Djurgården över efterhand Tobias Hussein här med inlägget. Och via Peter Abelsson fram till Mattias Jonsson som sköt 1-0 till Djurgården i den 12:e minuten. Jonsson gjorde sitt första mål för sin nya klubb. Hemmalaget fortsatte dominera och utdelningen kom efter hörna. Jonsson och Marcus Johannesson fanns där, men det var Fredrik Stenman som forcerade in 2-0 i den 29:e minuten.
Bollen rullade retligt mellan benen på Mattias Asper och nu var Malmö illa ute. I andra halvlek backade Djurgården hem och Malmö tilläts föra spelet. Marcus Pode sköt i stolpen efter 5 minuter. Men i övrigt så hade gästerna svårt att skapa bra målchanser. Djurgården stängde effektivt igen kring eget straffområde. Och om Mattias Asper hade lite otur vid 2-0-målet så hade han en stor portion tur efter Johan Arnings hörna. Mycket nära 3-0 för Djurgården. Malmö försökte men förmådde inte rubba Djurgården i andra halvlek. Djurgården tog sin fjärde raka seger och hade plötsligt 8 poäng ner till Malmö som såg gulddrömmen sakta försvinna. Och när IFK Göteborg bara fick 0-0 borta mot Sundsvall så hade Djurgården ett 3-poängsförsprång med 5 matcher kvar att spela. Tre poäng skilde lagen åt med 5 matcher kvar att spela. Det var upplagt för dramatik när serieledande Djurgården gästade IFK Göteborg inför drygt 25 000 åskådare på Nya Ullevi. Det var den 19 september och det var hemmalaget som styrde och ställde i första halvlek. George Mourad försökte men stoppades av Pademba Turay. Djurgården spelade mest på kontring till en början, men gjorde det bra vid flera tillfällen. Som här när man vände på spelet blixtsnabbt. Daniel Sjölund till Tobias Hussein. Men inlägget hittade inte fram till någon djurgårdare. Djurgårdens snabba spelvändningar tog hemmalaget på sängen ännu en gång. Tobias Hussein var Djurgårdens bästa spelare och trots hård uppvaktning så sprang han ifrån sin bevakning efter en dryg halvtimme. Bengt Andersson var inte ens nära att vara på den bollen, men det var fortfarande mållöst på Nya Ullevi. IFK Göteborg hade en boll inne 3 minuter senare, rätt eller fel, det är frågan. Stefan Selakvic trodde i alla fall att han gjort 1-0, men spelet hade flaggats av för offside. Det kom att bli en kväll med både med- och motgångar för Stefan Selakvic. Men IFK var det bättre laget i första halvlek utan att skapa några riktigt vassa chanser utöver det bortdömda målet. Niklas Alexandersson stod här för en bra prestation. Till andra halvlek bytte Djurgården från 4-3-3 till 4-4-2 och efter 5 minuter gjorde Tobias Hussein 1-0. Passningen från Daniel Sjölund var perfekt slagen och Hussein gjorde sitt 7:e mål för säsongen. 1-0 till Djurgården i den 50:e minuten. Målet följdes av en bra IFK-period. George Mourad gick hårt in i närkampen med Marcus Johannesson och efter ett snubblande växelspel med Stefan Selakovic så kunde hemmalaget kvittera i den 71:a minuten. 1-1 och ett välförtjänt mål ska ändå sägas för Selakovic och IFK Göteborg. Jones Kusiasare blev skadad i slutet av första halvlek. In kom istället nyförvärvet Seambonga Nomvete och han kom att få en avgörande roll. Först såg han till att Magnus Elmer Johansson blev utvisad. Och 5 minuter senare sköt han det matchavgörande målet. Tobias Hussein spelade fram. Och Nomvete satte 2-1 för Djurgården i den 81:a minuten. Hussein och Nomvete sprang ifrån IFK-försvaret. I den 90:e minuten så kom årets miss i den allsvenska fotbollen. Niklas Alexandersson gav Stefan Selakovic öppet mål. Det här var ett av säsongens mest avgörande ögonblick. Och hemmaspelarna var minst sagt förtvivlade. Och inte blev det bättre av att Djurgården sköt 3-1 i den 94:e minuten. Nomvete gav bollen till Tobias Hussein när Djurgården kom 3-1. Segern var säkrad, om än med lika mycket tur som skicklighet.
Djurgården hade nu klart guldläge med 6 poäng ner till IFK på andra plats och 8 ner till trean Malmö FF när bara 4 omgångar återstod. Grattis till segern och 2 mål, Tobias Hussein. Ja, tack så då. Hur vill du förklara er uppryckning till den andra halvleken? Nej, vi gör alltid en bra halvlek och fan, du kan väl lika gärna en andra halvlek någon gång. Du var inte så glad när du pratade med oss i paus. Nej, men det skulle jag inte vara. Jag tyckte vi var riktigt dåliga. Men andra halvlek visar vi varför vi leder serien. Och ja, nu ser det jävligt bra ut. Alltså. Ja, ni leder serien med 6 poäng. Ja. Vad menar du när du säger att ni visar varför ni leder serien? Vad menar du? Nej, men vi börjar springa lite och vi sätter bollen in bakom och skapar lite mer chanser. Och jag tycker det är en jävligt bra match sett i det stora hela. Så det, de är riktigt bra också, tycker jag. Det är lite systematiskt för våra säsonger gör att vi får det här 2-1-målet. Till slut och sen så punkterar vi matchen. Det är i och för sig det sista som hände. Det är mycket tankar nu, men ja, det är skönt. Uppfattade du Stefan Selakovic möjlighet i 90:e minuten med öppet mål från 1,5 meter? Det är som sagt ett bra långskottur. Nej, det var jag helt säker på. Man skulle ju måla. Så man, fan, så, den kommer man se många gånger ikväll. Så tacka gudarna för att det inte blev mål. Alltså. Ni leder serien med 6 poäng. När firar ni guldet? Det gör vi när vi inte går och det när inget lag kan plocka in på oss mer. Det räckte i praktiken med 2 segrar för Djurgården för att guldet 2005 skulle vara säkrat. Med 4 omgångar kvar gästade man Häcken den 25 september. Djurgården hade ett tufft spelprogram som tog ut sin rätt på Rambergsvallen. Häcken öppnade med en hejdlös offensiv och redan i den 8:e minuten så kunde Dio Williams promenera genom ett passivt Djurgårdsförsvar och skjuta 1-0. Det fanns inte mycket att skriva hem om. Matchen var tillknäppt och chanserna få. I den 49:e minuten så var det dags för Dio Williams igen. Och det var nära att bollen letade sig in bakom Padembo Turay. Djurgården skapade 2 målchanser på hela matchen. Den första drygt 10 minuter in i andra halvlek genom Tobias Hussein. Kristoffer Kjellqvist gjorde sig stor och Hussein lyckades inte sätta kvitteringsbollen. Djurgårdens andra möjlighet kom med kvarten kvar och var betydligt bättre. Mattias Jonsson stod för ett formidabelt förarbete. Men Daniel Sjölund lyckades inte ens få bollen på mål. Häcken vann med 1-0. Göteborg spelade samtidigt bort Malmö från SM-guldet via seger 2-1 och var nu bara 3 poäng bakom med 3 matcher kvar att spela. Stockholms stadion den 3 oktober i den 24:e omgången av 26 så tog Djurgården emot Halmstad inför 13 022 åskådare. Försprånget till IFK Göteborg var 3 poäng och 2 segrar till skulle säkra SM-tecknet tack vare bättre målskillnad. Fansen kände guldvittring och stämningen på Stockholms stadion var naturligtvis fantastisk. Och inte blev den sämre av att Djurgården tog en tidig ledning. Fredrik Stenman fick bra träff utifrån. Och på returen störtade Mattias Jonsson fram och gjorde 1-0 för Djurgården. Målet kom i den 9:e matchminuten och var Jonssons andra i Djurgårdströjan. Djurgården spelade utmärkt men Halmstad var bra med till en början och efter en halvtimme spel kom kvitteringen. Allsvenskans skyttekung Gunnar Heida Thorvaldsson bjöd på ett av säsongens i särklass vackraste mål när han tog sig förbi inte mindre än 4 Djurgårdsförsvarare och sen överlistade Padembo Turay. Men sen var det Djurgården och bara Djurgården. Fredrik Stenman fram till Tobias Hussein som petade in 2-1 i den 31:a minuten, en minut efter Halmstads kvittering. Hussein gjorde därmed sitt 8:e mål för säsongen. Djurgården hade återtagit ledningen och skulle aldrig släppa den. 5 minuter senare var det dags igen. Johan Arning till Daniel Sjölund. Och på returen Jones Kusi Asare. Och det var 3-1 till Djurgården i den 36:e minuten. Bra skott av Sjölund och enkelt för Kusi Asare. Andra halvlek nu och Djurgårdsmaskineriet ångade på. Fredrik Stenman hade bra tryck i vänsterfoten den här kvällen. Och i den 57:e minuten gjorde han 4-1 på volley. Bollen skruvar sig precis förbi Conny Johansson, Stenmans 4:e för året.
Hörna för Djurgården i den 73:e minuten och nytt direktskott på volley. Den här gången av Johan Arning med högen. 5-1 för Djurgården som bjöd på en riktig urladdning efter förlusten borta mot Häcken i omgången innan. Matchen slutade 6-1. Halmstad föll samman. Tobias Hussein hittade fram till Mattias Jonsson som kallt rundade Tommy Jönsson och kallt placerade in det avslutande målet. Göteborg vann med nöden näppe borta mot Assyriska, så serien levde i allra högsta grad. När Allsvenskan 2005 gick in i den näst sista omgången så skilde 3 poäng lagen åt. Kampen om guldet stod mellan IFK Göteborg och Djurgården. Djurgården hade 3 poäng till godo på IFK Göteborg med 2 matcher kvar att spela. Tog Djurgården fler poäng än IFK den 17 oktober så skulle guldet vara säkrat. Det var match på Gamla Ullevi mot Örgryte. Jones Kusi Asare var nära att göra 1-0 redan efter 10 minuter. Men bollen touchade utsidan av stolpen. Första halvlek bjöd på hyggligt spel från båda lagen, men chanserna var lätträknade. Tobias Hussein laddade bössan långt utifrån och fick mycket bra träff med sin känsliga vänsterfot. Djurgården hade ytterligare några lägen i första halvlek, men uppmärksamheten riktades lika mycket mot Söderstadion där Hammarby tagit ledningen mot IFK Göteborg, vilket innebar att guldet var Djurgårdens i den stunden. Örgryte stack upp utan att vara särskilt giftiga och samtidigt passade IFK Göteborg på att kvittera innan halvtidsvilan. Det var oavgjort i båda matcherna och tillbaka på ruta 1 när lagen gick in i paus. Andra halvlek nu och Fredrik Stema med inlägget mot Jones Kusi Asare. Mattias Jonsson fick den stora chansen, men Dick Last räddade och med en kvart kvar på Söderstadion så tog IFK Göteborg ledningen. Och Djurgården fortsatte jaga ett segermål. Daniel Sjölund till Tobias Hussein. Walter Thomas Junior slängde sig och täckte. Djurgården låg närmast segern, men matchen slutade 0-0 trots många chanser. Men i slutändan spelade 1 eller 3 poäng ingen som helst roll. På Söderstadion lyckades Hammarby både kvittera och vinna matchen. Och med 4 poängs försprång och 1 match kvar så var SM-guldet 2005 säkrat för Djurgården. Klubbens 3:e SM-tecken på 4 år. Grattis till SM-guldet. Ja, tack så mycket. Berätta om den här matchen. Hur upplevde du framförallt slutet när vändningen kom i Stockholm? Ja, det var jättejobbigt att ta. Jag gjorde en riktigt, riktigt bra match. Vi hade jobbat. Vi skapade lite chanser, men vi har svårt att sätta dit den. Och det var jättetungt ett tag. Och så såg man att först glädje när Hammarby är 1-0 och tänkte att nu har vi möjligheten här. Och så ser man blåvitt vända matchen och då är det jättetungt där ute. Då känner vi att ja, jag håller vi i det här för att vara på hemmaplan. Men sen kommer en fantastisk vändning igen på Söderstadion och det är klart att ja, det är osannolikt. Men nu Marcus, i omgång 22 slog ni blåvitt borta på Ullevi och då var känslan att nu är det här klart. Mm. Och så kom förlusten mot Häcken och så har det pendlat så här fram och tillbaka. Hur är det nu? Ja, det är det som är så jobbigt nu under en månads tid. Så har alla gratulerat och alla sagt att grattis till guldet, och vi har ju känt att det har varit långt kvar, vi ska jaga det här och vi känner nerverna kom och vi känner att spänningen har funnits där och idag var tufft innan så ändå har man hållit på ett tag, men det var en svår situation, har varit en svår situation under en lång period, så därför blir man väldigt lättad och känslosam just nu. Sortera in det här i din fotbollskarriär? Nej, men det är det man krigar för hela sin karriär, det är outstanding. Motta ett stort och varmt grattis. Tack så mycket. SM-guldet var säkrat inför den 26:e och sista omgången. Djurgården vill avsluta säsongen snyggt mot Elfsborg inför de 14 102 som tagit sig till stadion den 23 oktober. Och det blev en grandios avslutning för Djurgården som satte full fart direkt. Det var chanser för Daniel Sjölund och sen Mattias Jonsson. Innan Jones Kusi Asare gjorde 1-0, framspelad av Tobias Hussein i den 22:a minuten.
José Azares 11:e mål för säsongen och han gick därmed upp som ensam ledare i den interna skytteligan förbi Sören Larsen. Elfsborg försökte till en början men kom sällan i samlad attack och Hasse Berggren hade det inte lätt mot ett samlat Djurgårdsförsvar. Istället rullade Djurgården upp anfall efter anfall. 2-0 kom i den 27:e minuten. 5 minuter efter 1-0. Daniel Sjölund började som bänknötare men avslutade säsongen som ordinarie och gjorde här sitt 6:e mål för året. Mer Djurgården. Mattias Jonsson försökte. Daniel Sjölund igen, ute efter mål nummer 2. Skottet rakt på Abbas Hassan som vaktade Elfsborgs mål. I andra änden hade Padembo Turay lite att bestyra och det märktes när Anders Svensson sköt från distans. Turay var nära att tappa in bollen. Fler Djurgårdschanser innan första halvlek var till ända. Tobias Hussein till Abgar Barsom. Men en härlig räddning av Abbas Hassan. I andra halvlek gick det tyngre för Elfsborgs målvakt och av försvaret fick han allt mindre hjälp. Fredrik Stenman krutade in sitt 5:e för året. En bra prestation av en back. 3-0 till Djurgården i den 50:e minuten. 6 minuter senare och dags för nytt Djurgårdsmål. Daniel Sjölund. Returen gick ut till Jones Kosi Asare som sköt 4-0 i den 56:e minuten. Kosi Asare slutade säsongen på 12 mål och blev därmed femma i den allsvenska skytteligan. Daniel Sjölund var den som var piggast av alla och han låg bakom det mesta. Framspelad av Mattias Jonsson sköt han 5-0 i den 64:e minuten. Sjölund slutade på 7 mål säsongen 2005. Med en så stor ledning så var det inte så konstigt att det brast i koncentrationen ibland. Johan Arning slarvade bort bollen. Och Samuel Holmén reducerade till 5-1 för Elfsborg med kvarten kvar. Det var en match där allt gick Djurgårdens väg. Straff för Elfsborg med 10 minuter kvar och räddning av Padembo Turay. Och den resliga målvakten skulle fullborda succén några minuter senare när Patrick Amoa drog som kull. Straff för Djurgården. Turay tog visserligen med sig en bit av gräsmattan men bollen gick i mål och 5-1 blev 6-1 i den 82:a minuten och Turay var lyckligast på Stockholms stadion. Elfsborg klappade ihop totalt och skämde närmast ut sig under den andra halvleken när det var öppen gata för hemmaspelarna. Daniel Sjölund till Mattias Jonsson och 7-1 till Djurgården i den 85:e minuten. Och till sist så fick även Patrick Amoa göra sitt första mål för säsongen. Inlägget från Tobias Hussein. Och osannolika 8-1 till Djurgården i den 89:e minuten. Djurgården vann allsvenskan 2005 4 poäng före IFK Göteborg och hela 10 poäng före trean Kalmar FF. Djurgården gjorde överlägset flest mål, 60 stycken på 26 matcher, 17 bättre än Hammarby på andra plats. Tränartrion Kjell Jonevret, Stefan Rehn och Lasse Sandberg förde Djurgården till sitt tredje SM-tecken på 4 år. Ja, fantastiskt. Fantastiskt Niklas Raskrum som har varit med så länge, som har varit med om både upp och med och motgångar med Djurgården. Hur känner man som spelare en sån här dag? Det känns helt underbart när det är såna här dagar. Jag menar när man har varit ner, precis som du säger, i Superettan och sånt. Men nej, det här finns ju ingen som slår sån här dag. 8-1 idag också. Det är ganska bra avslutning. Ja, är det avslutningen för dig också när det gäller den allsvenska karriären? Ja, det är det. Jag har tagit beslutet att nu får du lägga dem på hyllan. Nu är det dags för det. Varför då? Du ser ju så pigg ut fortfarande. Ja, det är kul att spela, men någon gång som man gör det och det känns helt rätt att ta det beslutet. Så jag vet inte. Det är dags för det. Och nu, det är en bättre avslutning kan man inte få på en fotbollskarriär, även om du var med och orsakade en straff. Men det räddade ju Padembo Turay, så blir vi bara positivt utav det. Ja, precis. Jag bjöd han ju på en räddning. Jag tänkte Hasse Berggren låg bra i skytteligan där. Men...
Nej, det var sådär, men ja, det var skönt att vinna. Ja, jag summerar den här säsongen. Du har ju varit med, du är en av de få som har perspektiv. Jämför den här säsongen med de två tidigare guldsäsongen, snälla Riktas. Ja, jag vet inte, den här säsongen, vi har kanske varit stabil som lag. Jag tycker vi aldrig har fallit igenom just den här matchen. Vi jobbar på bara, jag tycker vi starka hela tiden. Tidigare år kanske vi har spelat en, jag vet inte, många har sagt att vi har spelat en bättre fotboll, det kanske vi har till viss del, men i år så släpper vi inte till något, det är nog så viktigt där. Ja, ni gör 60 mål, Niklas. Ja, precis, då kan man ju inte säga att vi inte är bra framåt än. Nu på slutet har anfallsspelet varit helt otroligt bra, så det har gått jävligt bra.